Varmt välkomna tillbaka och alla nytillkomna tittare. Vi har ju en investerare idag med lite småbolagsfokus. Och först ut i raden så har vi Jon De Tech som ska prata lite grann om halvledare bland annat. Leif Borg har vi på besök. Välkommen hit. Tack så mycket. Varsågod och börja med din presentation. Ja, tack för att jag får vara här. Första gången på Mangold. Jag representerar ett bolag som heter Jon De Tech. Vi jobbar då med, har jobbat uteslutande med forskning och utveckling av en unik teknologi för att bygga halvledare som ett alternativ till kisel. Jag kommer gå in lite kort på bolaget i helhet, men egentligen så vi är ett sensorteknologibolag som utvecklar produkter baserat på nanoteknologi, vilket gör oss unika. Så där är basen i bolaget. Jon De Tech i korthet då. Sagt, mitt namn är Leif Borg. Jag har varit bolaget sedan 2018. Kom in som operationschef, skulle industrialisera den produkten som vi hade då i portföljen. Och tillträdde som vd i december förra året. Så att jag har varit upp och sprungit nu i 10 veckor. Så att jag är inne i systemet. Tittar vi på Jon De Tech i korthet. Grundades 2014 som ett rent R&D-bolag från Uppsala, flyttade ner till Stockholm och startade där ett labbverksamhet för att få proof of concept på den här teknologin som då var en doktorsavhandling från Uppsala universitet. Vi noterades 2018 i maj på börsen, på Nasdaq. Så det är snart 5 år sedan, eller det är drygt 5 år sedan, 5,5 år sedan. I och med att vi har en egenutvecklad produkt så jobbar vi med patent för att säkra vår verksamhet från intrång från andra håll. Vi har 13 patent inom 7 patentgrupper som säkerställer verksamheten även fast vi jobbar då i en fabrikstruktur. Vi är etablerade och har varit det en längre tid i Stockholm, men vi har också nu etablerat ett kontor i Kina. Så vi är totalt i bolaget bara 14 personer, 10 i Sverige och 4 i Kina. Så vi är ett litet bolag som jobbar helt strukturerat med fabless. Investeringscase då. Vad gör oss intressanta att jobba med? Jag skulle vilja säga det. Grunden i bolaget är att vi jobbar nu på en enorm marknad där vi pratar halvledarindustrin. Det har varit brist på det. Vi pratar vad som finns i Taiwan, Kina. Hur jobbar vi i Europa mot det här? Men det finns en enorm marknad. Tittar vi på marknaden med sensorer generellt så årligen så förbrukas eller monteras över 5 miljarder sensorer. Och här finns det då en marknad som då ständigt växer. Och här kommer vi vara en del av den marknaden nu när vi är industrialiserade. Vi har då jobbat och pratat om forskning. Att vi jobbar på, vi har häftiga saker på gång. Vi är snart klara. Och så har det varit ett antal år. Det som är den stora skillnaden när jag står här idag är att vi har industrialiserat alla 3 produkter som vi har i portföljen. Jag kommer in på detaljerna. En är kommersiellt tillgänglig, de andra 2 kommer vara det efter sommaren. Det är en brutal skillnad för det här bolaget. Ett förhoppningsbolag på R&D-sidan som äntligen faktiskt lämnar R&D och går in i kommersialiseringsfas. Vi är inte på gång, vi är där. Jättestor skillnad. Och med det kommer vi in med rätt produkter. Vi ser då att vi kan sourca in ett antal produkter och utmana befintliga lösningar. Men också vara med i projekt där vi kommer in i helt nya lösningar. Vi har konkurrenskraftig pris, prestanda och storlek för att slå oss in på den marknaden som är. Det är en djungel och det är tufft. Men vi har redan fått traction på marknaden att vi är rätt positionerade för att ta marknadsandelar. Vi har då, som jag började med, gått ifrån en R&D-funktion där vi har haft mycket ingenjörer i Stockholm för att sätta procedurer, recept och framförallt jobba mycket med externa partner för att industrialisera vår produkt. Så vi har varit uppe i 20-25 anställda och haft en lite tung portfölj att driva de här löpande kostnaderna. Framförallt så är det påtagligt när vi jobbar med hela tiden att skaffa kapital utifrån när vi inte har revenue själva. Så att det har varit en jobbig period ett antal år där vi faktiskt har hela tiden gått ut och behövt hämta nya pengar. Vi ser ett ljus i tunneln att vi kommer lämna det. Vi har nu en total fabless-struktur både på frontend och backend, vilket gör att vi är bara 14 personer för att driva det här bolaget. Vi kommer inte behöva växa så mycket. Kanske några stolar till när vi tar fart. Men vi är ett litet bolag som jobbar med hubbverksamhet. Vilket gör att vi har en låg burn rate idag. Som gör det att när vi nu tar in kapital så räcker de pengarna betydligt längre. Så att vi säkerställer att vi har en runway ända tills vi når break even. Det vill säga där revenue är högre än OPEX.
Men vi är ett pre-revenue-bolag. Vi kommer vara det en stund till, men vi tar oss sakta men säkert, eller fort, beroende på hur progressen är 24-25, till ett läge där vi faktiskt har marginalerna med oss. Det vill säga att vi har mer inkomster än utgifter. Ett lönsamt bolag. Det vi har gjort under tiden nu när vi har bantat ner organisationen till en liten, det är också att tagit in ett stort nätverk av kompetens, både på backend, med fronten, på sälj, så att vi hela tiden jobbar som nyckeln, hubben i mitten, för att jobba med externa partner. För att kompetensen finns inte bara i Stockholm. Det finns otroligt mycket kompetens i södra Europa, men även i Asien. Och här gäller att vi hittar rätt kontakter för att vidga vårt portfölj så stort och så mycket som det är möjligt. Men sagt, en låg finansieringsrisk i bolaget just nu, i och med att vi har en låg burn rate, och kapitalet vi tar in räcker mycket, mycket längre. Och med det så går vi nu in i go-to-market-arbetet med full fart. Vilket visar att vi har ett läge där vi kan både utmana befintliga lösningar men också finnas med i ny applikationsprojekt för att sätta våra sensorer i ett sammanhang och se till att våra sensorer används för att faktiskt hålla ner den elkonsumtion som finns. Vi jobbar mycket, mycket med presence-lösningar som gör att vi kan hålla ner energiförbrukningen på både mobila och andra applikationer. Vi går tillbaka till vad började bolaget. Den core som vi har, det vi har patent på, det är att vi har en tunn plastfilm där vi har jonbestrålat den och skapat vertikala vior. Det vill säga tunna nanotrådar som skapar då en termopil som har samma funktion som alla kiselmem som nu finns på marknaden, men med en helt annan design. Finessen med att gå på nanotrådar är att ni ser de här stubbarna till vänster på bilden. Det är alltså kluster med ungefär 250 trådar, nanotrådar. Och finessen för att få den här funktionen med så tunn film, det är att det är extremt lite metall, men mycket signal. Och den kombinationen, ju mer metall du har, ju sämre signal får du. Så att inte fördjupa oss tekniken, men det unika, vilket ingen annan, vad vi sett globalt, har, det är att med nanotrådar skapa vertikala strukturer som då kan användas för en IR-sensor. Och vi har proof of concept via Ofilm i Asien att sensorn fungerar för dörrlås, för laptops, för att släcka och starta skärm eller tangentlås. Extremt intressant. Det som är helt unikt med våran sensor, det är att den är ju en vertikal struktur, vilket gör att vi kan ju då identifiera en temperaturskillnad mellan fram- och baksida. Och det kan inte kiselmems överhuvudtaget göra. Så där plockar vi undan i stort sett alla konkurrenter. Så vi har en unik lösning för att mäta värmeflöde. Och värmeflöde är jätteintressant när man ska in i smarta klockor. Mäta core body temperature. Mäta temperaturras genom glasrutor, väggar när man bygger byggnader. Styra HVAC-anläggningar och så vidare. Men framförallt på wearable-sidan. Här har vi då den enda produkten av de tre vi har som kan mäta värmeflöde. Den är unik, patenterad, och här har vi ett jätteintressant case där vi börjar jobba med kunder både i Europa och Asien för att få ut den här produkten på marknaden. Den är kommersiellt tillgänglig efter sommaren. Det är unikt, vi ska inte gå ner på med detaljer, men här är vi helt ensamma. Applikationssegment då. För att om vi visar de tre i mitten här, de tre små sensorerna. Tittar man på fingret så är det 3x3 mm. Du nyser så är det borta. Det är ingenting, det är så smått. Men det är otroligt mycket kraft i de här små enheterna. En sensor är ju en häftig pryl, men vad ska vi använda den till? Och här måste vi titta på hur ska vi jobba med den här? Vad ska vi använda den till? Och då är det viktigt att se att vi har då IR, det vill säga temperatur- eller presence-mätning på distans. Distansmätning är, vi kan mäta faktisk temperatur, och en örontermometer, vi kan mäta ett objekts temperatur på distans. Här kan vi träffa någonstans på ett kortare range, men vi kan vara noggranna upp till 1,5-2 meter faktisk temperatur. Ännu enklare är att mäta presence på distans. Är det någon framför skärmen eller är det inte någon här? Istället för att vi har timer som släcker skärmen när man går därifrån, så är det faktiskt bättre att nej, inte här, släck. När jag kommer tillbaka, starta. Här sparar vi otroligt mycket ström. Bara en laptop, 50% av kraften i batteriet går till att driva skärmen. Kan vi släcka den skärmen när det inte behövs så är det mycket energi att vinna. Här finns det otroligt mycket applikationer att jobba med. Så att det vi tittar på, IR är absolut det fokus där vi kommer längst. Sen har vi också då den möjlighet som jag nämnde med ett unikt element. Den ensamma av de tre, den längst ner till höger.
den har du unika förmågan att mäta värmeflöde. Och här kan vi då mäta värmeflöde baserat på ungefär 37 grader plus minus och se när vi tränar eller inte, om vi mår bra eller dåligt, om vi har infektioner. Men också energiflöde, och då är det inte kring 37 grader utan då är det kanske heta eller kalla rörledningar, element som ska mätas. Batteritemperaturer i elbilar skulle kunna vara intressant. Men då är det inte 37 vi pratar om, det är andra temperaturer. Så det ena är värmeflöde på kropp, det andra är energiflöde. Det vill säga flux på objekt. Här har vi då fyra segment baserat på två olika mättekniker. Och oändligt många applikationer. Vi kommer till det. Det här tänker man fritt här med de funktioner vi nu har skapat. Var ska de sitta någonstans? Ska de sitta i dörrlås? I datorer? Ska de sitta i bilar? Vart ska de vara? Det är inte vårt beslut. Det är de kundprojekt vi ska starta. Men otroligt intressant. Det vi har nu, varför har vi då tagit, när vi har våran 30, varför har vi tagit in de här två sourcade elementen? Och enkelt kan man säga det att vi har tagit fram en sensor som vi utvecklar nu med Taiwan, som kommer att vara klart efter sommaren. Där vi har ett digital output. Det vill säga man kan få en kalibrerad temp direkt på skärm. Det är alltså en plug-and-play-lösning. Mycket enkelt. För mindre designhus som inte har interna resurser. Stoppa in den, sätt fart på den och så är du klar. Lite förenklat, men nära. Sen finns det en lite enklare, en lågkostnadsvariant. Som alltså kostar väldigt, väldigt lite på marknaden och ändå har vi marginal på den. Men det är en analogt interface. Här kräver det att kunden har lite mer kompetens internt för att integrera den i sina system. Så vi har en låg och en enkel och en smart kiselsensor för att möta upp det här. Men vi kan också komplettera och vi kan mäta både IR och värmeflöde med vår egen. Så den portföljen ger oss en bra framtidsutsikter. På tal om framtidsutsikter, nästa bild. Var är vi nu då? Vi har ju då lämnat R&D, understryka det. Vi håller inte på att forska på att ta fram sensorer som kanske funkar. De finns där. Vi har engineering sample, det vill säga att vi har volymproduktion som vi kan möta upp i kundprojekt. Det vi har gjort nu med 40an som nu är färdiga, den lite enklare analoga mätaren. Då har vi gått ut i Asien och tittat på kundprojekt. Var någonstans finns det den här tekniken? Finns det redan befintliga produkter på marknaden? Och här är det identifierat via Yoyon som är ett designhus i Asien. Dörrlås. Här har vi två designwin. Jag har skrivit att det är två designwin vi har nått nu, men det är faktiskt tre. Två på dörrlås. En för en high-end-produkt med ett IR-sensor och en enklare basfunktion. De här drar batteri. Så det är jätteenkelt att säga det att ett batteri man sätter in i dörrlås, det håller ett år, så måste du byta det hela tiden. Genom att vi bara öppnar upp skärmen eller IR-sensorn som drar ström när vi är där, så räcker batterierna över 4 år. Och det skapar ett arbete där vi faktiskt får batterierna att hålla längre. Vi slösar inte med ström när ingen är där. Låter jätteenkelt, men det är ganska avancerat att få till det. Men nu har vi då fått initiala ordrar från Yoyon på att montera det här, och just nu är de ute i produktion och sätter dem i modulerna för att montera i dörrlåsen. Så det är jätteintressant. Sen har vi då, fick vi här i slutet av januari också en kvitto på att i Asien så tittar man på att integrera displayer i kylskåp. Och här någonstans så använder man idag radar. Bra lösning, men den driver lite ström. Här fick vi möjlighet att konkurrensutsätta den lösningen de hade och fick en order på 75 000 sensorer för att ersätta radar med våran JS40 i kylskåp. Du säger att du kommer till kylskåpet, skärmen tänds upp, du går därifrån, den slocknar. Så kan man fundera på om det är nödvändigt att ha en skärm i ett kylskåp. Men det finns kundintresse och då kan du gå in på appen och beställa dina varor. Du öppnar dörren, tittar vad saknas, stänger dörren, beställer, så kommer hemleverans. Det är ganska vanligt i Asien. Jag har inte sett så mycket i Sverige. Här har vi två intressanta där vi pratar närvarokontroll. Även för att vi mäter temperaturskillnad när någon är på plats, så är det jätteintressant att här finns det hur mycket som helst att göra. När vi började med Ofilm för 2019, vi tänkte inte på kylskåp då. Det här är viktigt att veta att vi bestämmer inte vad kunden ska använda det till. Vi talar om vad vi kan lösa för problem. Sen ska vi jobba med kunden och hitta det. Vi har då som sagt den första designwinnen på de här två områdena har vi klart. Vi har fått de första initiala ordrarna så att de kan provmontera i produktionsskala. Alltså montera för att sätta inte bara i modulen utan i färdiga produkter. Vi kommer se här att vi har den här funktionen i kylskåp och i dörrlås. Jätteintressant. Det vi diskuterar nu med både Yoyon och GMT är när kan vi diskutera, när har ni provat det? När har ni skickat ut kylskåp och dörrlås på marknaden så vi kan få recurring orders? Det vill säga att vi får ett flöde av månads- eller kvartalsbeställningar på volym. Det är det vi siktar på som bolag. Då kommer revenue vara så högt så att vi mår riktigt bra.
jättelång tid. Så att det vi har där med GMT och Jojon, vi har pratat mycket O-film genom åren, ni som har följt bolaget. Men Jojon och GMT är också stora aktörer i Asien. Och de har jättemånga applikationsprojekt. Så nu har vi fått ett insteg med två produkter på båda. Och vi ser här att vi kan på ett enkelt sätt diskutera med dem nu. Hur kan vi ta det här vidare? Vad finns det fler projekt på GMT och Jojon som vi kan gå in i? Och nästa vecka åker två av våra applikationsingenjörer och vår produktchef ner till Asien och gör en roadtrip och träffa alla de här aktörerna. Vi kan inte sitta på Teams och försöka lösa diskussioner, utan nu ska vi in i fabrikerna och diskutera vad är det för projekt ni har, hur kan vi komma vidare förbi kylskåp och förbi dörrlås. Så att de närmaste veckorna är intressant att se hur vi kan öppna dörrar i Asien. Så att vi ser alltså stora möjligheter att få nya design wins med de här befintliga aktörerna, men också gå in i nya områden, nya modulhus för att nå marknader. Samtidigt så har vi då initierat ett första förstudie för värmeflöde med Lifefinder, där vi ska bygga en modul för att faktiskt sätta på kropp eller på fastigheter för att mäta ett temperaturflöde. Så där är vi. Vi har fått insteget, vi är på väg in i kommersialiseringen. Innan vi börjar se revenue i högre volymer så måste vi gå den här resan. Nu har jag pratat om dörrlås, datorer, kylskåp. Och vi pratar också om hus och plåster. Men det vi ser nu som öppnar upp sig när vi börjar diskutera med kunderna, det är ju närvaro i en kontorsmiljö. Vi pratar industriella applikationer på utrustning, motorer, batterier. Vi pratar leksaker och framförallt inom bilindustrin som är enormt stor. Här har vi börjat jobba, men vi har, som jag började här, vi är 10 personer i Sverige. Vi kan inte gå på alla, utan vi måste bygga nätverk för att få ut kontakterna ute, nu när vi har produkter. Här kan ta en stund, men vi pratar om en säljkanal. Att vi har då, nu har vi produkter, vi har en referensdesign på Presence, hur den funkar. Sen går vi vidare i de här kunddialogerna. Kontakta kunder, vi har demonstratorer så vi kan visa så här funkar det. Kolla, du sätter handen här, det tänds, släcks. Enkelt visa att de här grejerna funkar. Sen går vi in i kundprojekt, får design win. Det som är viktigt när vi kommunicerar, det går bra, vi pratar med högvolymskunder. Då vill alla säga, men när får ni in alla pengar? Kommer de imorgon eller nästa vecka? Det är viktigt att förstå att när vi går in och ersätter produkter på marknaden så måste de först kolla att de fungerar. Provtrycka systemet, visa dem på plats. Sen är det så att sen måste vi stå på kö för att de ska ersätta. Då måste man stänga av produktion, få ut alla produkter och komma in med våran. Så det är en ledtid här som är lite längre. För att, även fast de säger vi tycker om det ni har, vi vill ha dem. Men vi kan inte börja köpa förrän en tid senare. Så att det jag kommer försöka fokusera på nu mot marknaden och befintliga aktieägare, det är att tala om att nu har vi fått en referensdesign till. Nu har vi fått en ny kundkontakt, en ny leads att jobba med. Kundprojektet går bra, vi fick en design win. Och någonstans här borta så kommer de här volymerna komma. Så vi har ett helt annat språk internt nu, hur vi jobbar med, inte snart kanske vi kan, till att nu kan vi se till att komma ut på marknaden. Så vi har en fantastisk resa här nu 2024-25, hur vi ska jobba. Min erfarenhet, går lite tid, förlåt. Ekosystemet då, jag har jobbat de första 4 åren här i bolaget med att sätta ekosystemet med kunskapspartner, nanolappet på KTH, jobba med Uppsala, leverantörer för att producera våra enheter, men också kompetenspartners för att fylla på våra ingenjörer. Det sitter och vi har ett bra ekosystem där. Det jag fick uppdrag för 10 veckor sedan, det är att se till att ekosystemet på frontend också fungerar. Och nu har jag pratat mycket om modulhus. Vi kommer också gå till utvalda produktbolag eller produktföretag. De har mindre serier men de är lite rappare ut på marknaden och diskutera med dem. Vi har några produktbolag vi har träffat på mässor där vi ska knyta kontakter vidare. Men vi börjar också jobba med distributörer och säljare och agenter för att nå ut mycket, mycket bredare än våra 10 personer i Sverige. Så att mitt största uppdrag nu är att se till att frontend nu får den här strukturen så att vi kommer ut på marknaden med de produkter vi faktiskt nu har. Avslutningsvis, företagsmål. På kort horisont, före sommaren, se till att de två produkterna som inte är kommersiella än är det till midsommar här. Att båda är stresstestade och klara, så vi har 3 produkter i portföljen. Det är här och nu. Efter sommaren så kommer vi säkerställa att vi har kunddialoger på sån nivå så att vi får inkomstströmmar från alla 3 produkter. 40 är redan igång, de andra 2 ska också generera inkomster innan jul. Och sen växla upp fler design wins, återkommande order för att få en stark revenue-ström under 25 och så fort som möjligt nå en nivå så att vi kommer till självbärande bolag. Mycket information på kort tid, men
Det var försökt förmedla idag. Tack så mycket, Leif Borg. Onekligen spännande tider för er med kommersialiseringen. Jag tänkte presentera en medarbetare, Pontus Eriksson, som är analytiker på bolaget. Och han kommer att ställa lite frågor till dig. Varsågod, Pontus. Tack så mycket. Tack för en trevlig presentation, Leif. Tack. Jag tänkte, du pratade lite om den här fabless-modellen då. Vad ser du för fördelar med en fabless-modell än att ha egen produktion? Otroligt flexibel. Får vi då traction på många kundprojekt, då kan vi ta in till Sigma och andra aktörer, men även i Asien, och fylla på kostymen med applikationsingenjörer väldigt, väldigt snabbt. Rekryteringsprocess är ju mycket, mycket långsammare, att ta in personer som man då låser fast i systemet. Åt andra hållet också, om ett projekt blir färdigt så kan vi flexa på ett helt annat sätt genom att jobba fabless. Vi kan ta in och ut kompetens både på fram och baksidan, vilket gör oss otroligt flexibla. Utmaningen med att ha den typ av flexibilitet är att vi måste få commitment från de resurser vi tar in, så att man inte bara går in och hämtar fakturerbara timmar. Det är en utmaning, men vi har just nu jobbat mycket med kultur för att säkerställa att våra externa partner är lika motiverade som vi anställda. Och en fråga då också, men i och med att ni inte har egen produktion då, kommer ni ha egen kapacitet då i produktionsläget så att ni kan skala i en hög takt då när det väl kommer stora volymorders? Vi har ju då, de kiselsensorer vi har en hög grundkapacitet. Men här tittar vi på dual source, det vill säga att vi ska ha två partner om vi skulle få någon hiccup med råvaruleverantörerna som har problem. Och det har ju varit så under coronatiden att vi har haft problem med komponent och materialtillförsel. Men absolut, den långsiktiga planen med fabless är att vi behöver säkerställa alla tre produkter med dual source. Vi har initierat det arbetet. Vi kunde inte börja med det för några år sedan när vi inte ens är klara med produktionsutvecklingen. Men dual source är viktigt. Vad det gäller skalning för initiala första 2-3 åren så ser jag inget hot att vi inte ska kunna tillverka det kunden vill ha. Tittar jag bortom 3 år, då kan vi ha bekymmer, men då har vi tid på oss att rätta till det. Och hur ser då möjligheten ut för att få återkommande order från Jojon och GMT som ni initialt har fått order från? Viktigt. Återkoppling, återkoppling, återkoppling. Vi kan inte sitta här i Sverige och vänta på att de mejlar och säger att det är klart. Utan vi måste vara där. Vi kommer åka, som jag nämnde, vi kommer åka ner och träffa dem. Gå in i fabriken och verkligen känna vart är de någonstans. Men den återkoppling vi får, det har vi via Dave då, som sitter i styrelsen. Han sitter ju på plats och besöker dem. Nu ska vi göra det med svenska personer också. Men verkligen kontrollera att de är på väg mot någonting bra. Återkoppling vi får kontinuerligt från Jojon är att vi gillar det vi ser, det funkar jättebra. Det här måste vi titta på i flera applikationsprojekt. Men den feedbacken är jättetrevlig att höra. Men det är bara pengar på banken som gäller. Och där är vi inte än. Ni har ju då startat ett dotterbolag i Kina. Vad ser du för potential för utökad försäljning där? Jätteintressant. Om vi nu skulle titta på att sourca mer produkter så måste vi måste ha en hubb i Asien för att kunna hantera in- och utflöde av produkt. Men ännu viktigare, in- och utflöde av kontanter. För att har man inte de här distributörerna, de här kanalerna, alla pappersexercis med tullar och sånt, så kan det vara så att man har bra business. Men man har inte råd att fortsätta för att man får inte ut några pengar. Så vi måste säkerställa flödet här. Och Davis styrelsen, den hubben där vi har en ekonom, vi har en logistiker och vi har en projektledare som sitter där, gör att vi kan hela tiden ha månadsbokslut ifrån Asien. Och det är jätteviktigt. Men potentialen här det är att de har ett nätverk, de ska bygga upp hubben lite större än 4 personer för att gå in i fler modulhus än de 3 jag har berättat om nu, Ofilm, Jojon och GMT. Det har vi inte muskler eller kompetens att göra från Sverige. Också en sista avslutande fråga här. Ni har ju påbörjat den här utvecklingen då av en prototyp för värmeflöde. Ja. Vad kommer då den här prototypen kunna göra och när kan man då kanske tänka sig att se värmeflöde i produktion då? Där har vi ju då, och där är hubben i Asien jättebra. Vi sa det, nu har vi prototypen version 1 klar. Vi håller på om allting faller rätt här så på fredag kan vi ha prototyp nummer 2 klar. Och då tar vi med oss den till Asien på resan och visar upp den. Här har vi 3-4 kontakter där vi introducerar då i smarta plåster, i medical. Vi pratar bandage för att övervaka infektioner, brandmän, gruvarbetare. För med brandman, det är klart det är varmt där det är. Det har man en temperaturmätare till. Men med plåster, då vet man att du mår inget bra. Gå ut. Det är en annan sak att övervaka kroppstemperatur jämfört med övervaka eld.
Det är lätt. Sen tittar vi då på, framförallt så finns det ett antal aktörer, återigen den här i Asien, som letar efter en värmeflödessensor att sätta i smarta klockor för att övervaka träning, allmän rörelse på dagtid och se hur kroppen reagerar på det. Där har vi några leads där vi går in och det ser otroligt intressant ut. Men det är ju inte som en dator när vi säger det är 100 miljoner om året. Det är inte de volymerna, men det är en egenutvecklad produkt med andra marginaler och möjligheter. Och framförallt, vi är unika. Vi behöver inte vända oss om och kolla vem som tar över, utan vi ligger väldigt bra positionerade på tekniken. Toppen. Tusen tack, Lars.